heter Patrik och är barnskridskoledare i Friluftsfrämjandet. I en serie med korta klipp så tänkte jag visa lite grann vad man ska tänka på när man lär barn att åka skridskor. När det kommer till skridskor, då ska man tänka på att man har såklart återigen rätt storlek på skridskorna. Barnen ska inte ha två par strumpor i skridskorna. Och det är för att om man har två par strumpor så är risken att man glider med foten inne i skridskon. Och då blir det mycket svårare för barnet att åka skridskon. Viktigt är också att skenan är nyslipad. Det blir också väldigt mycket lättare för barnet att lära sig att åka skridskor då. Och jag rekommenderar faktiskt att ha ett par skridskor som inte har taggar längst fram. Taggarna gör att det blir lite svårare att lära sig grunden i att åka skridskor. Vill man sedan utveckla och lära sig konståkning, ja, då kan man självklart köpa ett par skridskor med taggar längst fram. Däremot så har man ett par begagnade skridskor med taggar längst fram. Det går alldeles utmärkt att slippa av dem. Andrahandsvärdet minskar inte på grund av det på så här små skridskor. Utan köp ett par begagnade skridskor. Man kan ha olika snörning. De här känns ju kanske igen lite grann med från en skidpjäxa. Det går alldeles utmärkt med vanlig snörning också. Ja, tack för idag. Så tänk på att ni har rätt storlek. Ni har bara ett par strumpor i skridskorna, att ni inte har taggar på skridskorna och att de är nyslipade. I nästa klipp kommer vi att prata om det sista som har med utrustning att göra och sen ge oss ut på isen. Tack så mycket!